Men nacken, åh fy fan. Vad gör du? Men det kommer bilar, Hampus. Är du spyfärdig när du inte har ätit? Mm, på morgonen blir det. Inte det jättekonstigt? För då har man inte ätit på så många timmar heller. Det borde vara tvärtom ju. Man borde ju inte vara spyfärdig. Det borde man ju vara när man är mätt. Ja, men det är ju för att kroppen säger, nu måste vi ha mat. Ja, men annars... då borde den ju göra någonting annat. Då borde den göra ett vakuum inåt såhär. Alltså, men det är väl det? Att... Nej, men jag, min frukost är då ett stekt ägg, en toastmacka och en kopp kaffe med en liten skvätt mjölk. Det är alltså inte cinnamon toast crunch churros. Det är så hemskt. Eller ja, Dunkins egna made with Dunkin coffee caramel macchiato. Fy fan vad du är äcklig. Eller kanske förresten, bara kanske små Pokémon flingor. Jag tänkte att vi ska testa frukostflingor som du absolut aldrig hittar i Sverige i matbutikerna. Det går, de här finns ju inte. Men jag har aldrig ätit flingor. Va? Jag har aldrig ätit flingor seriöst. Vad menar du med det? Jag har bara gjort det som skämt. Om jag är på en hotellfrukost och så ser man de här förbannade Kellogg's eller vad är det? Ja, ja. De här orangea. Ja. Nej, men då sitter jag och äter dem som ett skämt. Alltså bara för att liksom så här, haha, nu är jag som med i en amerikansk tonårsfilm. Vilken skulle du varit med i då? iCarly. Känns som flingor. Fuck. Vad ska vi börja med då? Vi börjar med brownie cruncherna. Men hur mäter man en bra flingpaj? Varför finns flingor ens? Vad ska man ha det här till? Aj. Måste man ju ringla lite över. Stopp. Nej, men du måste ju men ha det. Det är ju flingor jag ska testa, tänkte mjölk. Ja, men vad fan. Är du med? Ja, jag är med. Ja, då kör vi. Ser ut som bajs. Det är ju gott, men... Fan! Det är ju jättegott. Det är mjölken som gör gott. Nej. Om det bara hade druckit mjölk, då hade det varit gott. Det är ju blandningen. Det var ju jättegott. Det var jättegott. Konsistens, nice crunch. Den crunchar ju som fan. Mm. Jag är beredd att säga sexa. I smak. Sen är ju frågan, skulle jag äta lite frukost? Nej. Men jag tycker det är lite hack att göra choklad. Femma. Ja. 5 av 10 på grund av att det är lite hack med choklad och tråkig baksida. Mm. Men ändå jävligt god smak. Mm. Vad tror du om det här då? Det här är ju inte choklad. Det här är ju berry bowls. Naturally flavored with other natural flavors. Va? Enda anledningen till att de kan skriva naturligt är för att det är från jorden. Så där då. Fy fan. De få flingorna jag hade som barn. Mm. Då fick man i alla fall så här leta. För... Har du börjat? Åh gud. Åh fy fan vad äckligt. Ja, det var. Åh jävla vad äckligt. Mamma gugg, det smakar bara... Känner du cherry? Det är bara cherry. Det är bara körsbär. Och det är den äckligaste godisen. Åh gugg. Hur är det här naturally flavored with natural flavors? Men det är nacken... Åh fy fan. Vad gör du? Men det kommer bilar, Hampus. Men du, han spyr på riktigt. Han spyr ute. Fy fan vad äckligt. Du driver, hur fan kunde du sitta och äta mer av det där? Det gjorde jag aldrig. Det är ju naturellt smaksatt av spya. Vem tycker om det där? Inte ens barn. Men det är bara för att det är roliga färger och Pikachu. Men det är inte kul nog. Alltså det är inte kul nog för att äta det här. Snusk. Snusk är vad det är. Det är som TikToken. It's Pikachu! Nej. Ah! Who's that Pokémon? It's Pikachu! It's Clefairy! Fuck! Det är som den fast med flingorna. Nej, inte med riktigt. Nej, men ja. Jag kan gladeligen säga noll. Ja, noll. Alltså, på riktigt en nolla. Nej. Det är inte ofta vi får nollor. Fan, förlåt. Ett. För vad? För att det är Pikachu. Pokémon är ett sånt jävla bra brand och Pikachu är ju en rolig flingidé. Ja, men då uppar jag till 2. Jaha. För så mycket tycker jag om Pikachu. Jaha. Och den där mimen. Ja. Den är bra. Du behöver inte dricka kaffe längre. Du kan äta kaffe i flingorna. Det är en caramel macchiato naturally and artificially flavored. Det här tror jag kan vara riktigt nice, för jag känner ju lukten. Du ska inte få känna lukten än, utan du ska först få... Du vet, jag känner den hela vägen hit. Gör du det? Ja, det gör. Det är så mycket kaffe. Det luktar så jävla mycket. Är du med? Skål! Det är ju för fan en macchiato. Det är ju för fan. Det här är hur bra som helst. Den är dock jättesöt. Alltså det är så mycket socker i. Hade man fått mäta upp det här i sockervärde så hade det varit liksom... Fan, det är ju gott. Men den det är här var ju skitbra. Tänk dig man sitter där på morgonen. Man har gjort sin kopp kaffe. Mm. Kan man dessutom få en liten skål med tillägg till kaffet. Som smakar också kaffe. Det är ju det här.
Hur bra? Ät upp den. Och så säger du samma komplimanger sen. Jag är liksom sugen på Ajax. Efter det här. Är det 10? Du skojar med mig. 9. Lite för mycket socker. Men det är 9. Lite för mycket socker. Det är en hel årskonsumtion av socker där. Den där mjölken där går för fan så sockerdricka nu. Ja. Så, nej, jag kan inte äta mer av det här. Jag kan inte, ja, det får du göra. Nej, men du kan inte äta upp mitt också. Mm. Förlåt, fy fan vad gott det där luktade. Visst gör det? Den här videon är i samarbete med Lyko. Lyko som vi alla känner till. Och jag har då... Ja, alltså du förstår inte hur länge jag har letat efter en doft. Så, kan du beskriva den? Den är så manlig. Ja, men visst! Alltså, det skriker man. Och det är en snygg man. Det är inte bara en man. Nej. Det här är en man med pondus. Ja, men, det här är en man som... Ja, men jag ville ha någonting som liksom... Det ska vara lite musk. Förstår du vad jag menar då? Ja. Det ska vara liksom så här, fan, han har precis oljat trädäcket. Ja. Han har precis fångat en haj. Det var verkligen, det var man. De har jättemånga artiklar på Lyko. De har ju, vad är det, 55 ja. 000 produkter. Precis. Av 1000 olika varumärken. Jag vill slå ett slag för min parfym också. Det är Versace Dylan Blue. Du vet, jag satte mig i en taxi en gång häromdagen. Och då hade jag sprutat på lite av den här. När jag skulle gå ut så kollade han bak och sa han, du, ursäkta, jag måste bara fråga. Vart har du köpt parfymen? Och då berättade jag för honom att det var på Lyko. Och att han får 20% med koden 20. Vadå, gav du taxichauffören? Ja. Så koden 20 rullande. Och, ja. Och han gick in, jag såg hur han gick in på Lyko och tryckte in den här. Han ville inte åka innan han hade beställt den, så att han skulle få koden rätt liksom. Så blev det 20 rullande och så beställde han den. Deras leveranstider är också brutala. Alltså jag beställde mina grejer och de kom dagen efter. Jag fick ju hem till dörren dagen efter ifrån när jag beställde, vilket är helt fantastiskt. Sjukt snabbt och smidigt. Jag vill visa en grej till. Vi har ju mitt robusta skägg. Och det vill man ju ta hand om. Så jag köpte en guld. Nej! Alltså kolla på nej! Det här. Jag har sett de här. Fy fan vad cool! Så du snurrar här bara. Så får du ut. Det är lyxigt. Så du lägger med bara spegel. In rakbladet här i. Så det är liksom ett one blade. Som du snurrar på. Och så kommer rakbladet ut här. Och så kan tack du... Lyko. Ni är grymma. Nu ska vi fortsätta äta flink. Men kom ihåg det. Att när ni shoppar på Lyko nu. Då är det 20 rullande. Och så får ni 20% rabatt. Det är faktiskt riktigt bra. Men det är ju han. Ja, Lil Yachty. Men det är ju... Det är ju rapparen. Han gör flingor. Ja. Stopp. Ingen skillnad på det här och harpluttar. Det ser ingen skillnad ut och det luktar exakt likadant. Men det smakar fan likadant. Inte för att jag äter bajs. De är ju bättre än Pikachu, för det här har ju smak i alla fall. Mm. Vem är den här artisten? Gör han bättre musik än vad jag flinger? Ska vi göra musik till det här? Now I'm in the game, I was on the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. First it was the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again. Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like you... Ja, men det är ju en solklar tvåa. Det är en trea då. Tre. Ja, man får ju ta in hans musik i behävningen. Han är ju en del av förpackningen och då måste även hans musik vara med där, tänker jag. Vill du ha mer flingor? Nej. Eller ska du få ändå? Kommer du ihåg Rice Krispies? Ja, de tre killarna som flög ballong. Ja. Det är väl de? Cookies and Cream Krispies. Jaha, men det här är lite kul. De här är ju små och de smälter i munnen. Det är det som är nice med dem. Du behöver inte tugga alls här. Men gud, det är bara som... vad heter det här man packar möbler med? Frigolit? Ja, vad heter det? Ja, det här... Det är fan minuspoäng för hur det ser ut när det ligger i. Nej, men det är ju det som är nice. Det är ju nice att de bara... Det smälter ju. De sitter ju ihop, kolla. Ät. Det här är nice. Det är bra. Jo. Pratar om. Ta en tugga. Ja. Och så tänker du på sårskorpor. Det är inte långt ifrån blöta, vårtiga sårskorpor från någon som har haft vattkoppor. Och det är så äckligt. Men det är exakt vad det smakar som. Nej, det smakar Oreos. Nej. Visst konsistensen. Men smaken ger konsistensen en chans. Men det är väl en femma liksom. Alltså det är inte bra. Femma? Men... Nej, det är inte bra. Det är absolut inte bra. Vad får du av dig? Stark 2.
Ja, den är stark alltså. Jaha. Jaha. Jag ligger bland Reese's och Pokémon. Nej, du är så jävla snuskig alltså. Men det är jag inte. Du är så jävla äcklig. Jo. Nej, men... Du är fan... Okej. Okay. Du ska få något som du tycker om. Churros. Jag fick gå hem med. Jag kunde inte hålla mig så jag smakade en häromdagen. Men paketet är öppet. Ja, jag vet. Jag var tvungen att äta en. För jag tyckte det var så spännande med churros. Jävla rövtomt. Det var inget jättekul baksida. Ja, men det påminner om dig. Hur då? Ja, men jag vet inte. Det är lite så ser ut nu. Gilla flingor. Lite hög liksom. Vill du se dem nu då? Är du redo på att se dem? Ja, jag är redo. Jag är öppensinnad till att det här kan vara någonting helt fantastiskt. Vad är churros? Men det är ju sån man köper på marknad på festival med Nutella på, vet du. Ja. Såna här våffelstickor. Mm. Mm. Ja, men det här var inte så dumt. Ja, förlåt, men det här var faktiskt ganska dålig. Jag hade mer hopp, för jag hade smakat den hemma och då var den helt okej. Okay. Men sen när jag jämför med alla andra nu som var bättre och sämre så är den här ganska långt ner. Poäng då? Ja, men det är hack för att det är choklad, men det var en jävligt rolig förpackning. Men det är mer kanel än choklad. Det är inte mycket choklad det här. Det är mest kanel. Ja. Men 6. 5. 4. 6. 5. Men det var skoj. Jag tycker det är vågat att de vågar. Men jag mår ju skit nu. Ja, det gör jag. Ja. Har du en pojkvän eller är du en pojkvän? Eller är du en pojke som vill ha en flickvän? Då ska du ha den här. Du luktar som man kan tänka sig att en snygg styvfar doftar. Tack så mycket för att ni kollade på det här avsnittet av Rullande Talkshow. Ja, glöm inte att prenumerera på kanalen. Nu kör vi ett medlemsklipp. Då har vi en kvar. Vi har en kvar. Den är rätt spännande. Så alla medlemmar, nu kollar vi där. Och sen ses vi alla andra måndag och torsdag 06.00. Rum. Nej. Men slå. Jag köpte. Nej. Jag hade knappt betalt för att äta det här.